En rektangel har orgen 8 cm, kvadratcentimeter och sidor enligt gyllene snittet. Bestäm rektangelns kortaste sida. Svara i hela centimeter. Vi ska ta fram det rektangel som vi har. Så orgen på den här är 80 kvadratcentimeter och sidan vet vi inte. Och den längre sidan är 1,618 x enligt det gyllene snittet. Okej. Då har vi basen 1,618 x multiplicerar med höjden som är x lika med 80 kvadratcentimeter. Då dividerar vi med 1,618 1,618. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med roten ur 80 kvadratcentimeter dividerar med 1,618. Om vi tar roten ur till båda, varför tog jag roten ur båda? Roten ur till båda så har vi 80 dividerat med 1,618. Så får vi skulle svara i hela centimeter, så har vi x är lika med 7. Vi skulle titta på rektangens kortaste sida, så det måste vara 7 cm.